Alltså, alla har ju varit med om sådana här stunder. Ni vet, alltså, ibland man bara går ut. Och så känner man, vilken dag. Vilken dag. Man går ut. Vilken dag. Så här. Och i det ögonblicket man också plötsligt vågar tänka en god eller fantastisk uppskattande tanke om sig själv. Så man går ut, vilken dag. En sak, Kaj, som är fantastisk med dig, det är, så kommer det. Så här bra kan man inte ostraffat må. Och så backar man ner och låter på en lägre nivå. Jag upptäckte att jag i den här kulturen hade fått en märklig trosats som sa att om jag bejakade det fantastiska i livet, och om jag vågade bejaka mig själv, det är någonting som var unikt fantastiskt i mig själv, så det finns en varenda kotte, så fanns det en djup tanke som sa, strax råkar jag ut för någon form av bestraffning. Kan ni tänka så sjukt? Så galet? Andas nu lite grann. Byt ben kanske och kavla upp ärmarna och allt möjligt. Knuffa på grann. Det här blir ju spännande det här, va? Sätter ni igång och delar med varandra. Varsågoda. I varje möte med en annan människa finns en möjlighet för dig att få reda på någonting om dig själv. Och det är helt sant. Alla vet att det är helt sant. Fast man har inte det med sig. Man tycker ändå den andra. Och så vidare och så vidare. Snegla er runt lite grann, får ni se. Här är en som sneglar friskt på en här. Men alltså, snegla lite försiktigt exempelvis på någon som du tycker ändå är lite väl extrem. Så, för det, och sen lägg märke till vad som händer i huvudet. Ja? När ni tittar på sådana som ni tycker är extrema. Får du reda på någonting om den som du tycker är extrem? Eller får du reda på någonting om dig själv?